Hej allihopa, välkomna till sista videon för idag. Kvällsvideo. Ja, jag ställer jag. Ja, det är kanske är lättare att spela in video så när jag står någonstans. Någonstans, ja. Men detta blir den sista videon idag. Ja. Det har gått sjukt snabbt igen. Ja, men måndag är tisdag och då är skolan igen. Och då har vi först information och kommunikation i vanlig skolan. Ja. Ja, och då ser jag... Dig Kevin och dig Elin. Ja, hoppas ni sover extra gott natt. Och du Linus också. Och du Sixten. Jag hoppas ni sover gott allihopa. Ni, som jag sa nu, ni får ett extra god natt från mig. Det här blir bara en liten kvällsvideo som jag hoppas kan komma upp nu. Innan det är för sent. Innan klockan blir 9 och så. Nu, om ni undrar vad jag kollar på så är det mina bilder jag kollar på. För de hänger här inne. Och nu har någon laddat ut typ en video. Ja, så är det. Men det kan inte ni se för jag får mejl om det. Ja, om ni undrar varför jag trycker så här. Att de sitter så jäkla löst. Hoppas inte det blir inte bilden till videon. Nej. Men jag hoppas ni sover gott. Så ses vi imorgon som vanligt. Ja, en god morgonvideo. Och det är jättetråkigt väder nu. Nu kan man nästan filma så här. Hur mycket regn ska det vara? Nu är man trött på regnet. Det skulle regna då. Men ändå tycker jag ska... Jag vill göra en sommarkvällspromenad. Igen. Ja, men nu ska jag avsluta videon så hoppas ni såg gott nu. Så ses vi imorgon på kanalen igen. Men ha tillbaka det så ses vi då. Ja, en god morgon. Vi gör imorgon igen. Del 66. Det är helt sjukt. Så många jäkla avsnitt. Det är så sjukt många avsnitt. Det är det jag gör mest på min kanal. Det är galet. Ja, men nu får ni gilla, kommentera, prenumerera och se på ringklockan. Missar ni aldrig nästa video. God natt och så gott så ses vi imorgon. Hej då, ha det bra och hej då. God natt.